Välkomna hit. Det finns lite platser där framme om det är någon som är trött i benen. Anledningen till att vi bytte lokal är för att vi har hyrt ut hela arenan de här dagarna. Det är kartdagarna här, ett jätteevenemang. Man använder hela arenan. Och därför blev det här. Hoppas det funkar ändå. Har vi en ambition att det här inte ska behöva ta längre än 2 timmar? För då får Dennis problem med batteri. Men gör det så gör det. Men vi försöker hålla oss. Jag tänkte lägga upp det här på det här sättet. Att vi kör i block. Kommer börja med ekonomi. Jag berättar lite grann var vi är. Och sen kör vi lite frågestund runt ekonomifrågor om det finns. Och sen går vi vidare till en bra start. Det är på tapeten som vanligt. Berätta lite kring det. Sen efter det går vi över till sport. Stefan. Kanske jag. Med Stefan ska jag tro. Och sen avsluta lite grann med strategi. Så kör vi frågorna däremellan som är block. Är det okej? Okay? Och vi kommer att få frågor via chatt. Ja. Nej. Men jag vet, Viktor, eventuellt, ni har lite frågor från svenska fans. Så det försöker vi också ta. Och vi svarar på det vi kan helt enkelt. Sen kan vi väl säga så på en gång, Stefan, att vi kommer ju inte att kommentera namn. Vi kommer inte att berätta om varför en spelare inte är här. Vi tänker inte hänga ut spelare på någonting på det sättet. Det finns ingen anledning. Annars ska vi försöka vara så transparenta som möjligt. Så det känns bra. Och det tycker jag vi ska tillägga. Det är därför vi är här. På något sätt så låter det ju lite mycket där ute och Brynäs är tysta och säger inget och sådär. Och då tycker vi att det här är ett jättebra tillfälle att göra det här. Och det är där vi vill visa att det finns en öppenhet. Och så jag hoppas att ni känner det så. Ja, att det ska bli bra. Du får börja med lite ekonomi, Johan. Ja, han har ju läst i media och även vi har själva kommenterat att det är tufft år ekonomiskt igen. Och det är precis som jag har sagt tidigare. Det är framförallt kopplat till 2 delar. Att i budgeten som lades för ungefär 1 år sedan så budgeterar man för 2 nya huvudpartners till Brynäs IF. När jag kom hit i september så kunde man konstatera att det kändes rätt bra ändå. Man låg i förhandlingar med Region Gävleborg som ni var medvetna om. Det gick bra. Man började komma till punkt. Det var ingen flaggning heller från centrala intäkter från SL. Det låg en prognos på 28,5 miljoner. Så det vi hade att förhålla oss till precis när jag började var någonstans att vi såg att vi jobbade någonstans med ett underskott med 2 miljoner kronor. Sen gick det rätt fort. Region Gävleborg drogs ut av olika anledningar. Och vi fick också flaggning från SHL att förhandlingarna hade strandat kring det spelbolaget. Mittcirkeln har varit tom som någon noterar. Och det var en sänkning ungefär på 2,5 miljoner bara på centrala avtal för oss. Så vi hade en ganska, egentligen från november-december så hade vi en enorm uppförsbacke att hantera. Och du vet jag fått frågan om varför plockar ni inte bort folk då? Hade vi plockat bort, låt oss säga, 4 personer i årsskiftet där så hade vi gjort en besparing ungefär på 600 000. Det är inte det det handlar om. Det är mycket större än så för att kunna få ihop det här. Och jag har tagit fram jämförelser. Det blir mycket siffror nu. Men jag kommer också, blir ni trött på siffrorna så kommer jag också sammanfatta. Det här är väldigt tydligt. Varför Brynäs går som det gör och varför Brynäs har gått som det har gjort de sista åren. Jag tog avstamp från 2011-2012. Det vet alla, det var ett fantastiskt år och varit SM-guld. Det var sånt bra år som man gjorde en vinst på 14 miljoner kronor totalt i Brynäs IF. Hade man inte gått till slutspel i året, då hade man gjort en vinst på 5 miljoner kronor. 2012-13 gjorde man en vinst i Brynäs på 0,5 miljoner kronor. Hade man inte gått till slutspel, det var kvartsfinalspel då, hade man en förlust på 1 miljon kronor. 13-14 gjorde Brynäs en förlust på 5 miljoner kronor. Hade det inte blivit slutspel, det var kvartsfinal även där, hade förlusten blivit 7 miljoner kronor. Säsongen 14-15 gjorde Brynäs ett resultat på minus 7 miljoner kronor. Utan slutspel, play-in och kvart, hade det blivit en förlust på 9 miljoner kronor. Det är rätt tydligt. Tittar vi på intäkter, grundserie, slutspel under de här åren. Det året Brynäs vann SM-guld var det totala intäkter. Nu pratar jag alltså biljetter, publikintäkter, på 38,5 miljoner kronor. Året vann SM-guld. I år, med 1/8 hemma så hade vi publikintäkter på 28 miljoner kronor. Det är 10,5 miljoner kronor som skiljer.
Det vi också kan konstatera när vi tittar på lönekostnader. Säsongen 11-12 hade Brynäs IF totalt spelare, allting i Brynäs IF. En lönekostnad totalt på 59 miljoner kronor. År efter var lönekostnaderna 65 miljoner kronor. Och år efter det, säsongen 13-14, 71 miljoner kronor. Nu har vi sänkt lönekostnaderna med 1 miljon till den här säsongen på 70 miljoner kronor. Men det räcker inte. Vi kan också konstatera publiksnittet. Säsongen 11-12 hade ett publiksnitt på 6256. Sen föll det till 5,9 till 5,7. Lågvattenmärke förra säsongen 5,1. I år steg det igen till 5,6. Men det räcker inte. Vi kan också konstatera enbart slutspelsintäkter var guldåret 11-12 9 miljoner kronor. Medan det år blir ungefär 500 000 kronor. Med en åttondel. Det jag konstaterar att Brynäs, vår organisation är byggda för. Vi säger inte att vi budgeterar med slutspel. Men ska vi rent titta rent kostnadsmässigt så är vi byggda för att gå långt till ett slutspel. Annars går det inte ihop. Och du har inte gjort det på flera år. Det är konsekvenserna vi tar nu med besparingsåtgärd. Både organisationen men även runt personal. Jättetråkigt. Det är människor som jobbar här som brinner för sitt arbete. Som tycker det är jättebra. Men summeringen är att krass så här att gå långt till ett slutspel har en förutsättning för ett positivt resultat för Brynäs. Arbetet nu, det är lägga en kostnadsbudget som läggs baserat på grundserien rakt av. Det innebär en ganska jobbig förändring vi behöver göra. Det är väldigt tydligt att det är någonting som driver ekonomi. Så är det inte kommunavtalet på 2,5 miljoner kronor. Det som driver ekonomi är att få folk till arenan och gå långt till ett slutspel. Ska man bygga ett kapital i Brynäs IF så måste vi gå långt till ett slutspel. Som det har varit uppbyggt nu. Det vi kommer att kunna göra, vi kommer att kunna lägga en budget år som hamnat, skulle det värsta hända att vi kommer 11 i serien, att vi får inget kval, inget slutspel, ingenting. Då ska vi ändå kunna få en ekonomi att gå ihop. Det är där vi jobbar efter i budgeten nu. Och det innebär enorma konsekvenser. Det måste ni förstå organisationen. Brynäs idag är uppbyggda i 6 olika avdelningar. Vi spränger organisationen helt och hållet. 6 blir 4 avdelningar. Det blir färre chefer. Jag ser bara positivt på det här. För jag tycker vi har varit för spretiga. Det har inte suttit ihop riktigt. Krass så kommer Brynäs egentligen ha en bra start. Det kommer vara sporten. Och sen kommer resten vara marknad. För allting vi jobbar runt omkring är marknad. Kommunikation. Försäljning privatbiljetter, försäljning företag, matcharrangemang. Allt det är kopplat till marknad. Och det innebär också att vi behöver bli mer flexibla internt. Vi kan inte jobba i stuprör som det har varit tidigare som organisationen var uppbyggd. Det ser man en tendens att lönekostnaderna ökar så mycket på 5 år med 11 miljoner kronor totalt. Det är inte spelarkostnader enbart. Viss del är spelarbudgeten men primärt är det faktiskt på kansli i Brynäs IF. Det blir en suboptimering. Det tror jag också kan vara kopplat till en bra start någonstans. Att man vill sätta spelplanen för att kunna möta upp det nya. Och det är klart att man kan konstatera så här efterhand att sätta 2 nya huvudpartners i budgetarbetet för ett år sedan. Kanske var naivt, men det var känslan då. Det är väldigt lätt att sitta nu och säga att det var korkat. Då fick man in 3 huvudpartners ganska snabbt. Det var en ganska positiv känsla kring det. Men jag kan bara konstatera när vi sitter och tittar, är det någonting vi måste fokusera på? Och det är väl en liten passning till dig Stefan. Vi måste ha en produkt på isen som kan gå långt till ett slutspel och dra folk till arenan. Det är det som driver intäkter. Vi har precis skrivit ett jättefint avtal med Intersport. Jättebra avtal. Tittar jag på marknadsintäkterna de åren, det är också intressant att göra. De här sista 5 åren. Så har vi legat ganska lika. Det som skiljer egentligen att det är de centrala intäkterna. Säsongen 14-15 var 29 miljoner kronor. Medan i år har droppat ner till 26. Och det har såklart att göra med att det var 2 lag till SHL. Det positiva är att vi faktiskt har sålt ungefär 1 miljon mer på lokala marknaden i år. Vilket är väldigt positivt måste jag säga. Och det är också någonting att det är positivt in nu. När vi är ute att det är bra. Det går bra på marknadssidan. Framförallt lårsidan är väldigt positivt just nu. Vilket har varit en utmaning tidigare. Lårsidan har varit vikande och det är också ganska stora intäkter. Men då är de primärt på arenabolaget. För att kunna bygga kapital i framtiden.
Vi bygger inte kapital på marknadssidan. Vi bygger kapital återigen på att gå långt till slutspel och ha mycket publikmatcherna. Det är det som slår. Det är väldigt tydligt. Den nya strategin då kopplat till en bra start med huvudpartners och officiella partner har ju varit mycket diskussioner kring. Jag tycker det är viktigt att poängtera att en bra start, det är ett strategiskt beslut taget av styrelsen. Så alla de här mejlen jag får om att ni måste lägga ner en bra start, det är inte mitt beslut. Jag anställer styrelsen i Brynäs för att leverera en bra start. Jag tycker en bra start är en väldigt bra strategisk del. Det är en varumärkesförflyttning och det kanske, om man ska vara lite krass och titta bakåt i tiden, man kanske skulle vara tydligare om man sagt att man gör den här förändringen. Det är en investering, det kommer att vara lite jobbigt, det kommer att ta tid. Men vi kan också se att vi knyter oss an helt nya partners på helt nya nivåer. Partners som jobbar mycket närmare än det varit tidigare. Marknadssidan har inte tagit så mycket stryk. En annan uppfattning som jag tycker är vi måste klargöra här nu. Är man huvudpartner eller officiell partner Brynäs IF, då är man till Brynäs IF, inte till en bra start. En bra start är en verksamhet inom Brynäs IF. Det har vissa väldigt svårt att förstå. En huvudpartner till oss, de är med och stöttar även laget på isen. Vi måste ha ett starkt lag på isen. Laget på isen, vårt herrlag primärt just nu är det lag som är katalysatorn. Det är det varumärket som gör att vi får komma och träffa de här företagen vi inte har träffat tidigare. Så det finns ingenting som heter huvudpartner bra start. Är man huvudpartner till Brynäs, då är man huvudpartner till Brynäs IF hela verksamhet. Herr, dam, morgondagens brynäsare, ungdomssidan och en bra start. Tittar man sen på hur det ser ut idag på marknadssidan kopplat till en bra start med huvudpartners officiella partner. Så har vi, som jag sa, vi har precis skrivit med Intersport som ny officiell partner. Ett femårsavtal. Ett helhetsavtal som är väldigt bra. Det innebär också att vi lägger ner vår shop. Och att vi lägger ner vår shop har varit lite omdiskuterat. Men det också innebär att vi kan konstatera att vi måste gå mer och göra saker som är vår kärnverksamhet. Och driva en shop är inte vår kärnverksamhet. Vi har haft grym personal där. Men vi har knutit upp alldeles för mycket lagerkostnad. Sett till intäkterna. Det vi gör nu med att vi låter Intersport ta över, förutom att vi har ett väldigt bra avtal i grunden, det är även att de tar över personalkostnaderna och hyr lokalen. Och driva en shop är ingen kärnverksamhet för Brynäs. Däremot kommer Intersport, man kommer fortfarande kunna köpa biljetter där och så vidare. Det har vi löst jättebra. Det är ett väldigt starkt avtal kopplat till material. Vi kommer kunna köpa material billigare än vad vi gjort tidigare. Vårt huvudpartnerskap med Bauer ligger kvar i grunden. Det är väldigt, också väldigt starkt avtal. Som lirar tillsammans med Intersportavtalet. Det är vi väldigt nöjda med. Pågår förhandlingar med ytterligare tre parter kring det här. Och det är någonstans här där mellan huvudpart och officiell partner. Vi behöver landa dem. Landar vi dem så kanske vi kan bromsa någon av uppsägningarna vi behöver genomföra. Men som det ser ut just nu så går vi igenom med allting för att lägga planen rätt. Vilket är väldigt tungt men nödvändigt. Tittar man annars på en bra start så är det så att det är uppbyggt på det sättet att våra huvudpartners, Länsförsäkringar, Bauer och Gävle kommun tillsammans med UNICEF sitter med styrgruppen. Den styrgruppen bestämmer vilken verksamhet som ska bedrivas, vilka aktiviteter som ska göras, stäms av gemensamma möten hela tiden. De diskussioner som har varit i politiken kring en bra start tycker jag är lite anmärkningsvärda i och med att politiken är en avtalspart till oss. Kommunen är en avtalspart till en bra start och sitter med i styrgruppen. Jättemärkligt måste jag säga. I och med att man själv sitter med på styrgruppsmöten och fattar beslut om vad som ska genomföras. Med fullständig rapportering. Vi kan konstatera att i år extremt bra verksamhetsår. Alla verksamhetsmål är satta. Vilket också den här externa juristen man tog in och konstaterat. Så hoppas vi kan stänga den dörren en gång för alla. Det är kopplat till fyra ben, en bra start som det ser ut idag. Det ena benet heter Vägen in. Det jobbar vi tillsammans med våra partners. Och det handlar egentligen om att få ut ungdomar i praktik. Och då pratar man om ungdomar som är längst från arbetsmarknaden. Det är alltså inte flygfärdiga trainees vi pratar om här. Utan det är personer som är längst ut av arbetsmarknaden som kanske till och med behöver lära sig att gå på en anställningsintervju eller åtminstone gå upp, komma ur sängen på morgonen och ha någonting att gå till.
Den socioekonomiska nyttan för samhället är suveränt. Och vi kan redan se nu att vi har personer där som har fått fast anställning. Det också leder att vi har startat samarbete med Fryshuset som jobbar med socioekonomiska bokslut. Vi inser att vi behöver sätta ett värde på det här för att döda debatten. Det räcker inte med att påvisa verksamhet, det har varit tydligt i media. Utan tillsammans med Fryshuset och forskaren Ingvar Nilsson som är Sverigeledande kring socioekonomiska bokslut, så kommer vi också kunna presentera ett socioekonomiskt bokslut för en bra start, vilket är väldigt viktigt för oss. Det andra benet vi vilar på är då skolsamverkan. Och skolsamverkan är inte trötta spelare som åker ut i skolorna. Det är engagerade spelare som åker ut till samma klass varje vecka. Spelarna har samma klass man besöker under året. Det är en del läxläsning och det är en del lek och aktivitet. Feedbacken från fem skolorna som vi jobbar tillsammans med. Och de fem skolorna är inte utsedda av oss. De är utsedda av skolan själv och storrektorerna. Haft väldigt bra. Det var fokus på matematik och skolorna kan påvisa högre närvaro på matematiken. Jag tycker det är jättebra. Det är en väldigt liten del av en bra start. Men det är gärna där man använder som att det är några trötta spelare som åker ut. Det är inget trötta spelare som åker ut. Det är engagerade spelare som åker ut. Tredje delen. Vi jobbar med ledarskapsakademin. Väldigt lyckat. Vi har 12 ideella ledare. Och det är inte nödvändigtvis från hockey eller fotboll. Utan det kan vara från läskafé. Och det har varit någon från Migrationsverket. En väldig blandning. Till och med en baskettränare från Ockelbo har varit där. Den bedrivs ju tillsammans med UNICEF och PBM då, som ett forskarbaserat företag som hjälper till med föreläsningarna och såklart inspirationsföreläsningar. Inne på tredje årskullen nu. De ingår sen i ett gemensamt nätverk. Och jag tycker den är grym. Den hoppas vi kan göra mer utav. För att vara ideell ledare då är väldigt tufft. Kopplat till många olika frågor. Det var ju faktiskt Gavlegårdarna som startade här genom att säga att de ville inte sponsra Brynäs längre. De ville att det skulle bli allmän nytta. Det var så det egentligen kom till. Och då la man kraften på ideella ledarna. Så ledarskapsakademin rullar på jättebra. Och sen är det då sista som är lek och aktivitet. Och då har det då varit fokus på känsliga tidpunkter som då är lov. Många kan ju tro att loven är det bästa för barnen. För många barn är det värsta som inte har ett lov. Och då har vi då tillsammans med Gävleborgs idrottsförbund använder de här loven till att öppna upp den här arenan. I och med att vi äger den själva. Vi bjuder in externa föreningar. Och så förhoppningsvis så skapar vi möten mellan barn som inte har en förening och en förening som inte har tillräckligt med barn. Sist var det Uddans här, det var Cirkusskolan och så vidare. Jag tycker det var väldigt lyckat. 1500 barn sist. Vad som ska göras i en bra start beslutas inte av Brynäs, utan det beslutas i samråd med framförallt Gävle kommun, ska jag vilja säga. Tjänstemännen där, rektorer och lärare, fältassistenter. Så verksamhetsmässigt skulle jag vilja säga att en bra start har varit väldigt bra. Det som en bra start blir utsatt för kritik, det är någonstans att vi går ifrån hockeyn. Det kostar för mycket pengar. Och det är ju inte sant. Det som kostar pengar, för mycket pengar i Brynäs IF, det är hela Brynäs IF. Vi har en för stor organisation. Vi har inte sänkt marknadstäckning, men däremot att öka kostnaderna totalt sett i personalen. Det jag pratade om tidigare. Däremot så kan jag själv tycka att vi hade ju behövt någon huvudpartner till. Det visar ju resultatet. Men ska vi vara realistiska kopplat till ekonomin, ska vi få ett schysst resultat, så måste vi få en bättre produkt på isen som går längre i slutspel och drar mycket folk. Vi måste bli bättre, ja men det vet Stefan, det är det han jobbar för. Vi måste få folk att vilja komma hit. Vi har jättemycket att göra där. Vi inser också att vi inte var särskilt bra runt kommunikation. Vi var lite för tysta. Så vi har ett jättejobb att göra, jag kommer att återkomma till det. Jag tänkte att jag stänger. Nu är bara jag som pratar, så nu stänger jag ekonomi och en bra start och öppnar upp för frågor. De här reklamfria tröjorna är väldigt snygga. De har fått mycket respons runt om i Sverige. Men ekonomiskt, hur slår det? Ja, bra fråga. Jag konstaterar ju till marknadsintäkterna då, för det är en del av marknadsintäkterna, den reklamfria matchtröjan. Så kan jag konstatera att då jämfört med säsongen vi hade
tröjorna med reklam. Så hade vi då så marknadsintäkter på 52 miljoner kronor. Då medräknat att vi hade 3 miljoner till från SHL i centrala intäkter. Det vill säga att totalt sett tror du 2 miljoner mer i marknadsintäkter nu med den reklamfria tröjan. Kopplat till den delen. Däremot tycker jag liksom att man måste kunna vara ärlig och transparent och säga kanske vi skulle ha fasat ut det här mer och fasa in. Det var nästan från en fredag till en måndag lite grann, om man ska vara ärlig. Men det är återigen när vi tittar, det är inte marknadsintäkterna som ställer till ekonomiskt för Brynäs. Det är egentligen det ena sidan som jag säger, det är att personalkostnaderna har stigit väldigt snabbt de sista 5 åren. Kontra till att våra intäkter med utebliven framgång i sportsliga har gjort att intäkterna sjunker drastiskt. Det är det som är den stora delen, måste jag säga. Men det var en bra fråga. Nej, det kan jag säga att det inte gör. Jag kan säga så här att hela vår sportsliga verksamhet omsätter idag, eller säga har kostnader, kostar oss ungefär 60 miljoner kronor. Om vi pratar här, dam, morgondagens Brynäs och ungdomssidan, totalt 60 miljoner kronor. Stefan har också fått ett sparbeting på sig i sporten. Men det handlar också om att egentligen fatta beslut att måste vi flyga till den matchen eller kan vi ta buss till den matchen? Alltså kan vi hitta billigare vägar för material och sådana delar? Så det är mer kopplat till sådana, var lite smartare om man ska vara ärlig. Det är mer där vi tittar på. För det blir ganska stora pengar. Vi kan konstatera att skulle killarna förbruka 3 klubbor mindre per skalle per säsong så skulle vi spara 500 000. Det kanske mer av lite mer kostnadsmedveten, men nej, det kommer inte att påverkas. Jag får inte skjuta så hårt. Det tror jag väl, vi kommer till A-lagstrupp sen och en massa frågor runt det. Men jag tror att det kanske är det, eller det var inte det du syftade på utan det var mer ungdom junior eller? Ja, precis. Ja. Jag menar, det har varit framgångsrikt under många år. Jag är den första att säga att den får vi inte röra. Den ska vi inte röra. För det är kärnan i hela vår verksamhet. Och börjar vi rucka på den, då är vi jättesnett ut och det är vi rörande överens om. Så är det. Sen, vi kommer att komma till hela de frågorna sen runt sport. Men som Johan säger, vi behöver titta på, ändå behöver vi också bidra på vårat sätt utan att påverka de som är tränare och så här. Så finns det små utgifter i verksamheten där alla behöver vara med och dra sitt strå till stacken. En annan fråga om Svenska Spel då. Finns det någon möjlighet att vi kommer tillbaka till dem? Eller? Ja. Nej, det är inte kört utan det pågår förhandlingar och det är väldigt långa förhandlingar tycker vi, men vad jag har förstått nu så ska det snart vara, förhoppningsvis vara hamn då. Vilket är väldigt efterlängtat. Det här tappet på centrala intäkter år är ju inte bara jobbigt för oss. Det är jobbigt för många klubbar. Ja. Men det ser positivt ut, det är signalerna jag får. Ja. Viktor, har vi några frågor som ni får eller? Ja, det är bra. Ja. Det här är ju förra året man la budgeten. Då hade man räknat med 2 nya utmanor. Och då måste jag fråga, hur kan man lägga det när man inte har det klart? Ja, det är en bra... Jag hoppas att du inte gör det i år, för det är inte riktigt fel. Du har inte med. Nej, det är bra att du säger det. Jag kan säga det i årets budgetarbete. Utöver då på kostnadssidan som jag redan diskuterat, vi egentligen ser över den och ganska rejäl besparing. Det är alltså besparing upp mot 6 miljoner kronor vi gör nu som är fastställda. Så är även på intäktssidan. Det är klart att man i en budget behöver ta höjd. Du måste tro det ungefär som du gissar hur mycket publik kommer att komma. Jag kan säga att i budgetår har vi budgeterat med utfallet på året. 5 och 6 har vi lagt i budgetår på publik. Däremot har vi inte lagt in en enda ny huvudpartner i årets budget. Nej. Jo, men det är lite så vi tänker själv också, att istället kanske att det händer lite positiva delar under hösten, då läggs det på, då kanske vi faktiskt kan sitta och titta på och förstärka upp lager vid behov i sen hösten inför slutspelet. Så har det inte varit i år. Och jag vet att den frågan kommer till Bengt Sen sen och kopplar en spelare som kommer in, men rent generellt så handlar det egentligen om att hitta en hygiennivå för oss som vi kan verka i att det här är också en fråga att kunna vara en schysst arbetsgivare. Du kan inte ha en verksamhet där personalen varje vår
så går det inte att vara orolig för varsel för att laget inte går förbi en åttondel. Vi kan inte vara en sån arbetsgivare. Det är även den frågan. Det är ju jättejobbigt, för jag har ju personal där inne som inte mår något bra. Så jag vill inte, vi ska inte vara den arbetsgivaren, tycker jag. Så det är att ta ansvar också och inte lägga den budgeten i år. Mm. Vad har Brynäs för policy om en spelare står av en klubba med ganska dyrt? Får han betala den eller står föreningen? Bra fråga. Jag vet faktiskt inte. Titta på Stefan. Har vi någon policy för det? Det finns en policy om bot, så att säga, internt i gör det. Så är det. En bot om man gör det. Så du ser, det är betydligt färre nu än vad det var för ett par tre år sedan. Faktiskt. Om man klubbna var billigare då. Ja, det är inte okej ändå. Ja, nej men. Ja. Mm. Ja. Bra fråga. Jag tycker det är mycket medvetenhet. Även spelarna vet om situationen. Ja. Ja, det är en liten parentes. Nej, men egentligen inte. Den är viktig. Bra fråga. Materialkonto. Ny klubba. Nej, det räcker inte till en ny. Men. Ja, då måste jag ju säga att när det gäller material så har vi ju våra materialförvaltare är ju fruktansvärt effektiva och smarta för att hitta så billiga lösningar som möjligt hela tiden. Så de är en av de enheterna som faktiskt spöar sin budget i år. Så de ska vi credda lite. Mm. Några mer funderingar? Tack. Ja. Jag tror om alla elitserieföreningar jobbade med ny start, eftersom det handlar om många sponsorer, har ni 1000. Ja, vi har 500, men vi kan väl säga 1000. Ja, men vi säger om det är 1000 då. Ja. Rödlunda kanske har 1000, ja. Större stad. Mm. Om alla skulle jobba efter ett sånt här koncept och hjälpa till med att få ut barn och ungdomar på arbetsmarknaden. Mm. Och alla elitserieklubbar i fotboll likadant. Ja. Alltså vilken fantastisk rörelse det skulle kunna bli. Det är det som är... Här är Brynäs svensk mästare. Ja, och är man först blir man också frågasatt. Och det är väl någonting som kanske jag blev lite överraskad av när jag började här för 7-8 månader sedan. Hur, jag tror inte jag insåg hur stort en bra start var. Och hur känslig frågan var någonstans. För sen tycker jag att vi måste också vara självkritiska. Jag tror att det stora felet är ju att vi har varit för dåliga att kommunicera. Det tror jag är det stora felet. Och det måste man också säga att det är flera kommuner som kommer hit och hälsar på oss. Och Linköping här senast har ju varit här och vill testa eventuellt provtrycka det här med LOC då. För det är den här treenigheten. För det är också viktigt, det försvinner lite grann i debatten runt en bra start. Det är ju inte, bra start är ju inte Brynäs. Det är så 14 olika partners, 15 nu med Intersport olika partners som tillsammans jobbar med det här. Alltså att ge val att ta emot praktikanter nu som man inte gjort tidigare, att LF ta emot praktikanter, Gävle Energi, det är något helt nytt. Och felet kanske var det någonstans att vi har inte vågat sätta en prislapp på det. Det finns ju forskning som sätter prislappar på såna här saker i samhällsnytta. Ja, och det är där jag då blir lite, jag personligen kan bli lite överraskad, den debatten runt med 2,5 miljoner kronorna. För den enda huvudparten som vi har ett villkorat avtal med, det är Gävle kommun. Det är 2,5 miljoner kronor är ju en bra start. En miljon är arenanamnet och 0,5 miljon är elitstödet. Diskussionen där har ju varit egentligen med hur det ska redovisas, och där har vi sagt att vi redovisar som ni vill. Ni sitter med i styrgruppen, de kan bestämma precis hur det ska vara. Så den debatten, ja, jag vet inte vad jag ska säga mer. Nej, men alltså det är 2016. Ja. Och det är en stor klubb som Brynäs är. Ja. Och det är ett affärsdrivande företag. Mm. Om man har sina ben att stå. Ja, det är därför det var viktigt för mig att säga att... Kan man driva projekt utan att det belastar, så att säga. Ja, ja. Då gör man en verkligen stor socialekonomisk tjänst. Ja. Ja, och det jag vill trycka på någonstans att det, när vi egentligen konstaterar varför vi inte får ihop ekonomin, för det är ju ganska allvarliga siffror flera år i rad nu, det är ju faktiskt krasst att det är en totala lönekostnader kontra den totala intäktssidan, och det vi ser, det vi fallerar på intäktssidan, det är ju jämfört med tidigare år, det är slutspelsintäkter.
och publikintäkter. Så det, för oss gäller det att ha rätt fokus. Och fokus blir väldigt mycket nu att vi, även fast vi ska säga, minskar och effektiviserar organisationen, så frigör vi nu en heltidstjänst enbart för att jobba runt publik. Alltså allt ifrån temamatcher, ifrågasätta våra biljettpriser, ifrågasätta hur bemannar vi våra arena. Vi kan ha 6000 arenor, känns tomt för att folk sitter utspridda. Kan man hitta ett sätt där vi kan bygga arenan uppifrån eller nerifrån och upp? Alltså det är många olika för att skapa en större känsla. Och jag tycker att det är så himla mycket vi kan bli bättre på. Men vi måste först vara överens om vad är problemet. Det ena problemet är att vi har haft stora kostnader i personal. Och det är inte onödig personal. Det är personal vi tycker jättemycket om och som gör ett bra arbete, men det är personal vi inte har råd med. Den andra delen, det är faktiskt se till att vi får ett slagkraftigt lag på isen och att vi är, ja, skapar någonting bra här i arenan så folk vill komma hit. Och det är också viktigt att säga med en bra start, tycker jag. En bra start är ju också en del att vi möter nya ungdomar nu som får en relation med Brynäs som de kanske inte skulle haft annars. Det blir alltså ett nytt publikunderlag. Och de enda biljetterna som alltid tar slut, det är en bra startbiljetterna. De tar alltid slut varje match. Och det är personer som aldrig skulle ha gått på våra matcher innan. Och det är också klackpartnerbiljetterna som var tillsammans med våra partner. De tar också slut. Så jag tror vi måste bli mer tillgängliga för resten av samhället. För där är det inte hockeyn där fotbollen är. Fotbollen är en mer integrerad sport. Jag kommer från basketen. Det är en mer integrerad sport. Det är hockeys utmaning och det inser vi också. Ja. Någon mer fråga? Kopplat till ekonomi eller rent? Ja, vi är väldigt mycket gemensamma. Vi har ju ringt runt till alla våra kompisar, det blir ju så, alltså vad fan är det för fel på oss ungefär. Vi pratar med Skellefteå, det är ganska fascinerande. Skellefteå har ungefär samma publiksnitt som oss. De har ungefär samma marknadsintäkter som vi har. Men vad är skillnaden? De har gått till 6 raka finaler. Vad sa jag, när vi gick till final 2012 så hade vi slutspelsintäkter på 9 miljoner kronor. När Skellefteå har gått till final... Sist jag såg så hade de ett eget kapital på 45 miljoner. Jag skulle tro att det har vuxit lite mer nu i slutspelet. Det är det som är skillnad som är skillnad. Så är det. Sen kan jag också konstatera att vi är för våra kollegor att vi har haft en stor organisation. I jämförelse. Så är det. Jag kommenterar lite ekonomifråga också eftersom jag har hängt runt och hör mycket. Vi är inte ensamma utan tyvärr är ju branschen, det är för många SHL-lag som inte mår bra rent ekonomiskt. Så där är vi inte ensamma. Så är det helt klart. Några mer funderingar? Nu kommer ju Leksand med så nu kommer ekonomin bli bra. Ja. Fast vi är lite oroliga för matcherna före och efter Leksand. Jo, men det är också intressant. Vi har ju en budget för varje lag och vilken dag vi spelar och så vidare. Och det är ju där vi måste kanske bli lite vassare och sätta in vissa aktiviteter. Man hade hårdrockstema mot Karlskrona hemma. Det blev jättebra. Det är jättefina intäkter. Framförallt i barerna. Men det är viktigt. Och det är lite så vi inser att vi måste jobba. Vi måste se de här högriskmatcherna alltså. Vi hade en match, var det mot Linköping 3 500. Det var dagen efter Mello, men ändå. Det får ju inte hända va. Det är de här matcherna som sänker. Och en annan del vi tittar på är också snittintäkten per biljett. Det är väldigt viktigt mätpunkt för oss. Där hade vi mål på 190 kronor per biljett och det nådde vi inte. Det är också skillnad om du har 27 hemmamatcher som det blev i år. Det gör skillnad va. Så det är både de här stora sakerna och de här små sakerna. Jag kommer komma tillbaka lite sen när vi pratar strategi och vad vi är någonstans överlag. Hur långt kontrakt har ni med Olympia? Hur? Vad sa du? Hur långt kontrakt? Oj. Ja, det törs inte jag säga. Det borde jag veta, men det är... Ja, det är... Nej, det är ju en intäkt. Jag törs inte säga hur långt avtal är faktiskt. Men nu ska ju de rusta, men det funkar ju bra så vi kör. Restaurangen har gått jättebra överlag. Det är några delar som är väldigt... Det låter konstigt att säga det. Alltså,
verksamhets... För det stod i tidningen att jag hade sagt att lönsamhetsmässigt har haft ett bra år. Det sa jag inte. Jag sa verksamhetsmässigt har haft ett bra år. Titta vad vi levererar i en bra start. Jag tror det var tvåa Sverige sportsligt med lag som har gått till kvartsfinal. Det var egentligen bara herrlaget som inte tog sig till kvartsfinal. Alla våra andra lag har tagit sig minst. Jag tror det var två efter Djurgården. Så verksamhetsmässigt har året varit ganska bra. I arenabolaget, vi har haft Melodifestivalen, vi har haft flera större eventer. Det har gått bra. Luncherna har höjt antalet besökare. Så arenabolaget har haft ett väldigt fint år. Ser väldigt bra ut kopplat till evenemang också som kommer i arenabolaget. Stora evenemang. Både konserter och andra. Så den delen har gått bra. Så det är liksom sett urdelat. Verksamhetsmässigt okej, men ekonomisk katastrof. Nej. Ja, men de matcherna var ju bra. Ja. Och jag tror att ska vara ärliga, vi hade alltså ett snitt på närmare 5-9 när vi gick som bäst där före jul. Då hade vi ett riktigt bra publiksnitt faktiskt. Sen så gick det ju sämre efter jul och då sjönk det ganska snabbt också. Så alltså det vi presterar på isen gör ju skillnad också. Mm-hmm. Och där var det ju spikat och fullt varje match. Mm. Och nu är det, ja, jag vet inte hur många som sitter där i ett stort fint utrymme. Mm. Vi håller faktiskt på att se över det arbetet just med barerna nu. En sak jag kan berätta en gång, att bortalaget kommer att få en bar nu. Det har vi fått väldigt mycket kritik för, så det håller vi på och söker, jag ska säga det inte, vi håller på och söker tillstånd för att få göra det, men förhoppningsvis går det bra då. Och just den, för detta guldbaren VIP-baren är också uppe till diskussion. Och det blir ju så här, efter varje säsong så lyfter man upp frågor. Vi blir ju ständigt bombarderade av åsikter. Och vi såklart sätter oss ner och ser över allting då. Men det är en av, jag känner igen den frågan. Ja, ja. Men är det inte så, hoppas jag inte missuppfattar det, är det inte så att de som spelar ungdomshockey får ett hockeykort för en billig summa och sen får man gå på alla matcherna, va? Det är väl de i stan, men du kanske är lite längre ut. Nej, men det fanns förut. Jo, men jag tror att det finns fortfarande. Är det så? Ja, bara tittar jag på någon här. Är det så? Ja, det är så, va? Ja, jo, jag tror att det är så. Ja. Jo, men det är så fortfarande. Ja. Och sen är det viktigt att säga det också. Vi har alltså både en bra startbiljett och klackbart. Det är över 300 biljetter varje match. Gratisbiljetter som också har. Och sen är det så här, vi kan tyvärr inte gödsla mycket fribiljetter. Vi behöver intäkter. Ja. Läxan uppe bra. Det är alltså billig resa. Mycket folk, tre säkra skäl. Precis. Men då ska vi få på de andra matcherna också. Ja, det är ju det. Det är det som är utmaningen. Absolut. Ja. Ja. Ja, jag skulle vilja säga mera bengaler. Nej, men jag skulle vilja säga att här tycker jag vi ska vara lite självkritiska i Brynäs IF. Jag tycker att vi i år har fått en bra relation med Kraken och BSG. Och det tror jag några grabbar här, hoppas ni håller med. Bättre då. Ja. Det är de där handklapparna som spökar. En stor skillnad är att Kari Littman ändå kommer att jobba mer specifikt runt matcherna. Jobba mer specifikt med BSG för att lyfta det ännu mer. Och ni har ju också ambitioner, vet jag. Så förhoppningsvis så kan vi lira med BSG och så blir det bättre. För jag håller med, det är helheten. Det är ju atmosfären att komma in här som gör skillnad. Så är det. Ja, och då är det ju så här att när man sitter, det är mycket vi skulle vilja göra med den här arenan. Det kostar pengar. Så vi måste börja rätt ända. Men jag håller med att det är ju, ja, det ser ut som det gör, men jag kan hålla med.
Vad betyder fansens värvning? Jag tycker att Stefan ska svara på. Ja, men det är ju ett fantastiskt grepp att som supporter och till Brynäs vara med och bidra till ett nyförvärv. Så är det ju. Sen är det ju där ett begrepp som blir lite... Det gäller ju att vi är tydliga överens om vad som gäller, så att säga. Att man är med och bidrar innebär ju inte sen att jag kan sitta med Bengtsén på kontor och välja spelare. Utan... Det är viktigt, men det är otroligt tillskott för det blir ju till mig eller till våran spelarbudget, så det är ju fantastiskt. Representera fansens värvning, en av vad vi visste för den här gruppen. Vi fick två puckar, det var en sån här stor flagga, en liten minidress som var signerad av Bruna, vi lottade ut det i gruppen. Jag vet inte materialvärdet på det, men vi drog in 6000 spänn. Och jag vet att det blir en kostnad för det, men det är pengar som ni får tillbaka. Ja. Sen står jag med min dotter. Det är fantastiskt. Jag är ju med i Facebookgruppen, så jag ser hur det är helt sanslöst. Men jag hoppas att ni fortsätter göra det reklam. Absolut. Ja, alltså det är en av de positiva delarna. Nu är det arena bolaget som driftar BAB som driftar de delarna. Men tittar vi på hela evenemangssidan, både 2016 och 2017 har vi nog riktigt stora evenemang på gång som vi sitter i slutförhandlingar nu. Vi har ju även konserter som jag sa, Kent och Orup kommer hit. Eventuellt en stor gala runt jul kommer hit. Och sen är det lite frikyrkor som ska ha stora event här. Och, så den delen går väldigt bra. Det ser bättre ut än på flera år faktiskt. Men sen vill jag spela lite hockey bort emellan också. Ja, det verkar. Om du pratar bara då, det är ett törstigt folk på din här verkligen. Då ska det vara liksom snabba papper medan det är hotellsman. Är det specifikt någon bar eller? För jag vet, Skybar har ju varit, låt mig säga, har varit en succé på ett sätt då. Men jag vet ju också där när det har varit mycket folk så har det varit mycket folk där. Eller är det generellt? Ja. Ja, det borde ju egentligen Mattias stå här med oss som är restaurangchef och svara på då. Förhoppningsvis då, i och med att vi frigör en ny yta för borta supporterna och jag menar, är det inga supportrar som reser hit så är det ju en till bar. Så det tillkommer ju en till bar i varje fall då. Och sen är det ju alltid så där, med personal, det är ju så jäkla, de är på marginaler igen. Och här tror jag liksom, det är väl mer att det finns ett flöde och kommunikation. Funkar inte så bra om vi får veta det. Man kan tro att allting har varit tipptopp. Det som har varit väldigt positivt är att vi har haft alkoholanläggare här, om det är 2 eller 3 gånger den här säsongen, och det har varit strålande liksom betyg rakt av, och det är väldigt viktigt för oss att vi sköter det också då. Så men det är klart, allting vi kan bli bättre på, det är klart vi lyssnar. Ja, jag tar med det till Mattias. Ja, absolut. Absolut. Känner vi oss sugna att hoppa över på lite sport? Inge, Viktor, ingenting du... Jag väntar på sporten. Bra, det är liksom förband är klart. Så. Bra jobbat, Johan. Ja, som sagt, lite sport ska vi prata om. Som sagt, det är kärnverksamheten och jag gör så här att jag drar en kort bara. Sen får ni ställa frågor och så skjuta på mig. Vi har ett läge där vi idag har, vi ska helt
krasst ta in 2 backar, 4 forwards. Där sitter vi i dagsläget. Har du något på gång då, Bengt Sen? Det är klart att jag har. Så funkar det ju. Det är så specifikt det här. Sen att säga hur många, och det finns första val och det finns val bakom dem, och det kanske finns ett tredje val bakom dem. Så jobbar man liksom, om man liksom ska gradera det. För du måste alltid vara beredd på ett nej. Det får man vara i alla lägen. Och då måste man ha en plan B och gärna en plan C. Och så jobbar jag just nu. Och det är klart att det finns ett antal bud ute hos spelare som är ganska nära. Och då kommer den där, hur då? Hur nära? Är det 3 dagar? Frågar ni då på mailen eller journalister, eller 5 dagar? Kan man säga något? Ja, jag önskar att det går så fort som möjligt. Men samtidigt ska det vara inom ramen. Det ska vara välplanerat. Det ska vara välgrundat. Vi ska inte göra några förhastade grejer. Det är jätteviktigt. Vilka är ni som jobbar? Det är jag tillsammans med alla 3 tränarna. Janne, Bulan, Sködda. Vi har en jättetajt. Det må kanske inte ha varit så förut i föreningen. Men jag använder tränarna som mina referenser. De mal matcher dag ut och dag in just nu. Och tittar på spelare och tittar på, är det här något för oss? Så vi jobbar alltså tillsammans alla 4. Djupt vill jag säga. Och alla är delaktiga i vad vi plockar fram. Till syvende och sist är det jag som är ytterst ansvarig. Jag tar beslutet om vi skulle komma. Jag måste säga att vi har en rätt enhällig syn över vad är det vi söker. Vad vill vi ha? Vi ska vidareutveckla det spel som vi har satt. Det Bulan har satt. Vi spelade ett försvarsspel under hösten som var briljant. Låter tråkigt. Men vi tyckte att vi var... Jag stod där uppe på min bästa platsen i hallen. Vi kunde spela egen zon 5-6 minuter. Och det var helt lugnt. Jag kände mig jättetrygg i vårt försvarsspel. Det behöver vi bygga vidare på. Vi behöver komma tillbaka där. Vi var inte lika trygga, tycker jag, efter jul. Och det av diverse orsaker. Hitta tillbaka dit. Där har vi varit. De spelare vi har kvar har varit där. Och kan det. Sen ska vi fila lite på det. Det har tränarna klart för sig. Det kommer att bli lite små förändringar. Får vi komma tillbaka till. Varför blev det som det blev? Det ska vi åtgärda naturligtvis. Men vi kan inte vara i försvarsfond för att vinna matcher. Då måste vi framåt. Och vad gör vi där då? Ja, vi söker naturligtvis ett lag som inte slocknar så som vi gjorde. Det krassa sanningen är att de sista 10 matcherna så tog vi 3 poäng. Vi vann mot Linköping den där söndagen när det bara var 3,5. Nu hoppas jag inte att det hör ihop på något vis. Men de övriga 9, 27 poäng att spela om torskar vi. Och de drömmer jag dessvärre om än. Det var tuffa. Vi var med i mycket matcher. Och det är nästan värre ändå. Bättre att förlora 2 matcher med 6-1 och så komma på vinstspår igen. Vi var med i många, men vi var inte riktigt där. Vi kom på utsida. Vi kom inte in på mål. Vi orkade inte med att leverera. Vi var inte hot för motståndarna framför deras motståndarkasse helt enkelt. Och vad gör vi åt det? Ja, det måste vi ju titta på. Vad tillför vi för spelare? Det ska bli bättre. Vi får inte bli så sårbara. Det var ändå så att vi var rätt sårbara. Vi tappade Anton. Vi tappade Salmela. Och i takt med det där så vill jag säga också att vi tappade Greg. För Greg saknade kompisen extremt mycket. Och han mådde tåligt av det när han lämnade här också. Stefan, det var inte bra på slutet. Jag var för dålig. Och vi hade lite många tapp på spetsspelare. Men vi får inte, tycker vi. Vi måste använda det här som en erfarenhet. Det är bra att ha spets. Men vi måste sprida ut det lite mer. Vi måste ha fler som kan bli ett hot. För skador kommer och skador går. Nu är det extremt att få kanske 3 absolut topp spetsspelare skadade. Det ska inte kunna ske, tycker jag. Ni gjorde det. Så tittar vi så att säga.
tro mig att vi ska få ett Brynäs som är attraktivt och att ni ska komma hit och glädjas med segrar. Det hoppas jag att ni liksom förstår. Sen vet jag att varje dag, en ny dag, kommer det någon idag. Och det är underbart. För om ingen skrev till mig, om ingen tyckte något eller skrev något, fan vad tråkigt det skulle vara. Med andra ord så trivs jag i miljön. För det är ett engagemang som är starkt och stort. Och det är underbart. Som publik önskar man ibland att det hade en liten hårding framför buren som stod och knuffade. Ja, men alltså. Varenda marschatten kan man inte ställa en jävel framför. Vi ska inte gå in på det som inte finns. Utan jag skulle vilja, jag pratar mycket om att lägga fokus på det som finns. Det är faktiskt så att vi har 18 spelare idag. Av de 18 bland annat så har vi tagit hem Granis. Och det finns en andemening med det. Och att vi tidigt spårade på det. Och det är klart att vi får nytta av honom. Tillsammans med fler spelare. Plus att jag tror att han kan få med sig fler spelare. På inslagen väg. På en förändring. Men jag håller med dig. Det var precis det jag pratade om. Vi måste in på kasse, bli ett hot på fler huvuden än på ett par stycken. Nu får ni skjut nu, för nu kör vi. Nej. Jo. Ja. Ja. Så är det. Nej, men som sagt, bygget, du hör vad jag säger, det är liksom det här inriktningen i alla fall. Sen är det ju så här, du kan ju inte heller gardera upp det. Nu kommer vi tillbaka till ekonomi. Vi bygger en trupp, hur ska den se ut? Den ska vara på 14 forwards, den ska vara på 8 backar och den ska vara på 2 målvakter. Sen har vi har en målvakt till, Jonas Johansson, som vi har signat upp, skrivit kontrakt med och hyrt ut till Almtuna. Han är vår tredje målvakt. Men han ska vara där nere. Han har gjort det jättebra i år. Han har fått stått 45 tävlingsmatcher i Hockeyallsvenskan. Och vi ser en jättebra kurva uppåt på Jonas. Vi skulle inte skriva ett kontrakt med han och skicka han till en allsvensk klubb om det inte vore för framtiden. Så ser vi det. Så gör vi ju kanske även med fler spelare så att säga. Men det är för att vi tror på det i förlängningen. Sen är det ju så att fortfarande så kan Felix bli JVM-spelare nästa år. Högst troligt. Och då kommer Jonas till oss. Ja. Ja, det ligger ganska lika. Just nu har vi kommit till en sundhet tycker jag i ligan. Sen finns det, jag skulle säga så här. Att vi är en 7-8 lag som ligger ungefär jämbördigt. Sen finns det några som har sämre. En 3-4 stycken. Och så finns det alltid 2-3 som har kanske betydligt mer. Men det har jämnat ut sig, vill jag säga. Träningstider då? Ja, du menar träningsmässigt och träningsdos. Och det där är ju är många som frågade. När jag kom hit för något år sedan så hette det att Brynäs mest gick och pillade sig i naveln. Man tränade så dåligt. Och jag har inte historien med mig, men Magnus Ågren som är fystränare hos oss sedan 2 år tillbaka gör ett enastående arbete med fysen på grabbarna. Vi får hit spelare som har spelat i andra SHL-lag och säger att det här är top of the line. Och jag hävdar med bestämdhet att vi tränar inte något sämre än något annat elitlag. Det står jag för. Och då menar jag året runt. Nej, kvalitet. Jag pratar, när vi tränar så är det kvalitet. För att det finns, förr var det ju så där att då skulle bara folk bli trötta. Om man var ute och i grusgrop och allt vad det var förr i tiden. Och kräktes någon, då hade man lyckats liksom. Det var det optimala. Här talar vi kvalitet i våran träning. Gör vi rätt saker? Gör vi hockeyträning? Det ska vara hockeyinriktad fysträning och det kan Magnus på sina 5 fingrar. Han är fantastisk och gör ett fantastiskt jobb. Och spelarna utvecklas, det ser vi fysmässigt. Du, vad har ni för policy vad gäller utlänningar respektive svenska? Växjö, de hade 11 utlänningar.
utlänningar sitt lag i kvartsfinalen. Mm. Skellefteå hade två utlänningar gått till semifinal, SM-final. Nej, det finns ingen policy, men däremot så är jag ganska tydlig med att säga att vi spelar i Sverige och vi är i Brynäs, det är ett svenskt lag. Jag tycker inte att vi ska komma dit hän där huvudtränaren ska ha genomgångar på engelska. Då har vi gått över gränsen, personligt. Så då menar jag att då vi liksom, och det har inte med, men jag tycker att vi spelar i Sverige och vi ska hålla oss till liksom svenska spelare i synnerhet. Sen om det blir tre utländska spelare eller sex något år, det vet man inte. Sen är det ju skillnad på att ha utländska spelare. Vi har haft lite norska killar här, men de räknas, de är svenska för mig. Så du är mer inne på transatlantik kanske? Ja. Ja. Nej, ingen uttalad policy. Ja. Jag tänkte det när jag sa förut. Det tror inte Pekka här nu. Det är väl klart att det är så. I den rekryteringen var inte de andra med så mycket, utan det var Pekka med naturligtvis. Så är det. Ursäkta. Men det är bra. Uppmärksamt. Ja. Nej, men, men det kommer, vi kommer ju till de här. Jag skulle vilja dra... Inte för att inte svara direkt, utan på det här med en annan fråga som gärna kommer upp. Det är ju det här med morgondagens brynäsare. Och där, jag vill ju hävda att vi är ju inne i en fas där morgondagens brynäsare är bättre än någonsin. Thomas och jag tittar idag. De sista tre åren så har vi klämt fram 12 spelare till våran A-trupp. Och jag har inte jämfört, men jag vet inte hundarna om Skellefteå ens har gjort det. Och har de gjort det så är det är vi två som klarar av det. Så, och sen är det ju så att bara för att vi tar upp dem i A-truppen och de får prova en säsong, två säsonger, så är det ju inte självskrivet att det blir rätt varje gång. Så var det med Norste. Han fick ett par år. Brodecki likadan, han fick ett par år. Westlund fick något år. Men vi känner att den sportsliga utvecklingen inte går hand i hand med vad vi vill ha tillbaka. Det är bara det vi bygger det på. Gentemot vad har vi i övrigt och hur vill vi att backarna ska se ut, hur många offensiva, vad har vi, vårt bygge av, så liksom, han faller under det. Jag menar, Mattias Nörsterby är en fantastisk kille på alla sätt och vis, det är ju inte det vi pratar om. Det sista jag sa till Mattias var när jag skakade han, men förhoppningsvis så kanske vi kan mötas igen om några år under Brynäs flaggen. Lycka till. Det är liksom inget konstigare än så egentligen. Ja. Nej, så är det ju. Så är det. Ja. Ja. Och sen får man ju tycka och tänka. Det är liksom är liksom. Men just det här med en bra start vill jag att ni tar med er, liksom att vi är fantastiska. Under de sista åren så har vi haft 6, 7, 8 såna så kallade rookie-kontrakt i föreningen. Det betyder att man skriver avtal med spelare som kommer i egen verksamhet. Och jag frågar Örebro och Växjö och några klubbar till. De skulle vara jätteglada över något liknande. Vi är fantastiska. Vi har ett U16-lag som gick till SM-final i år. Vi hade ett J18 som gick till kvartsfinal. Våra J20 gick till kvartsfinal. Våra damer gick till kvartsfinal. Vi lyckades inte. Det var där vi var inne på verksamhetsmässigt, så fick vi ett utskick om att vi var tvåa i Sverige den här säsongen. Djurgården var först. Så det är lätt att säga en massa utan att ha riktiga grunder. Så ta gärna med er det. Och vad kommer underifrån? Det kommer mycket bra talanger. Nu var Bokvist med och spelade hem ett silver igår. I JVM och U18-VM. Vi har några 99 som kommer. Vi har några 00 som är fantastiskt. Det vill på. Vi har en bra verksamhet. Vi har duktiga tränare och ledare på våra lag. Och det får vi inte röra. Så ska
skulle vilja skjuta in en grej också. Att vi måste också vara ärliga mot oss själva och titta, om vi bortser från 2012 och titta på resultaten de sista 10 åren. Alltså vi är ju inte där vi ska vara. Och det innebär att vi måste våga ta nya grepp och vi måste ifrågasätta vissa delar. Och jag menar, det handlar om att vinna matcher. Kanske att vi kan förädla vissa delar och andra saker bättre, men tar du bort det bästa och sämsta resultatet och tittar på snittet, så är ju inte vi där vi borde vara sportsligt för att vara Brynäs. Det är precis så det är. Även att vi klämmer fram egna produkter, är de inte nog bra, så kan vi ju inte bara ha dem kvar för att vi har fostrat dem själva. Det är vi med på. För det där är lite dubbelt. Ibland så önskar folk att vi skulle bara spela med brynäsare. Ja, men då får vi hålla till i en annan division. Det funkar ju. Det är liksom inte... Det är klart att jag gärna ser att det är 10 brynäsare i uppställningen. Och att de är fullfjädrade. Att det kommer en kull till som det gjorde 12. Det vore ju fantastiskt. Men det finns möjlighet. För att vi har massor av bra talanger. Och vi har en bra verksamhet. Och den får vi inte röra. Fast det är ingen självklarhet bara för att jag är med J18 och J20. Att jag kommer in och blir SHL-spelare i A-laget. Det är konkurrens. Ja. Ja, men vad tror ni det beror på att Sajke är så himla duktig? Tror ni bara på att de har massa pengar? Nej, absolut inte. Det... Mm. Nej, jag, pengarna har man ju byggt upp för att man har lyckats med en, att vara konsekvent. Man har bestämt sig 06 någonstans att man skulle köra efter en konsekvens. Det här gör vi, det här gör alla från 15 och uppåt. Och man har hållit den riktningen. Man har orkat hållit den riktningen. Också i takt med framgången, vill jag säga. Det har ju hjälpt till. Att, ja, jo. Men så har man orkat hållt upp och kört efter en viss väg. Tack vare framgången har kommit. Men det är klart att vi 13 lag bredvid undrar ju, hur gör de? Det är klart att kan inte ni göra likadant? Men det är väl klart att alla sneglar lite på hur har de lyckats? Jag skulle ljuga om jag sa något annat. Simon Bertilsson, hur ser du ut där och hur tänker ni när du förlängde 3 år? Han var ganska mycket skadad. Ja, nej, men det, nu kommer du till det var ett svårt val, så att säga, så är det ju. Men Simon är ändå så pass bra när han är frisk och är så pass ung förhållandevis som han är. Så var det ett val som vi gjorde och tyckte att Berra ska vara här. Han ska vara i Brynäs. Han ska vara en strateg i Brynäs i många år framöver. Men det är klart att hans skadehistorik fanns med i mitt och i vårat beslut. Det är väl ingen snack om det. Men sen är det väl också kopplat till det ingreppet han gjorde i axeln och det läkaren sa. Alltså, det är inte en chansning heller, utan prognosen är god. Ja. Men det ingreppet som man tittar på historiken på andra som gjort samma ingrepp. Så är det ju. Han är ju igång och tränar lika bra som de andra just nu. Och förbereder sig inför en riktig säsong. Och vi hoppas den får bli så. Det tror alla hela jävla hoppas. Ja. Men det är väl också för att i sociala medier kopplat till att vi haft så mycket skador. Kan vi väl prata lite grann om vad det är för sorts skada? Ja, det är också. Vi var inne på Magnus förut och det här. Vi kan ju de sista 2 säsongerna egentligen inte härröra någon skada till belastningsskador. Utan det är ju rena olycksfallsskador. Och den ena är ju konstigare än den andra. Och jag har aldrig varit med om något liknande, det kan jag säga. Och droppen var ju när Anton blir faller och får en skridsko och snittar av. Ja, det kan inte bara ske. Så det kan vi definitivt avfärda. Att någon felaktig träning, att det är upprinnelsen till våra skador, det finns absolut inte. Men vi har haft lite huvudskador och axelskador och det är rena olycksfall. Och de blir svåra att skydda sig mot.
Ja. Jag kan vara helt öppen med att tala om hur det fungerar. Det är så att klubben betalar full lön i 90 dagar. Det vill säga 3 månader. Efter den 91 dagen, då går det in en försäkring som spelaren har och vi har på spelaren, så att säga. Då betalar vi ingenting. Fast det förutsätter ju att en spelare skadar 3 månader eller mer. Så det är inte så enkelt som många tror. Men sen, han är skadad nu, vad köper du? Och jag har inget att köpa med förrän efter 3 månader egentligen. Är ni med? För jag har fortfarande samma kostnad. Och det är inte så ofta som en spelare är borta mer än 3 månader. Det är därför försäkringen är uppbyggd så också. Så. Annars skulle det bli, är ingen försäkringsbolag som skulle gå med på något annat. Tror jag. Men det, så funkar det. Ja, det, jag, varje ledningsgrupp vi har så får jag reda på det. Ja, eller final finns som ett alternativ. Ja. Fler funderingar? Ja. Ja, i första hand... Nej. Ja. Fast det tycker vi, det är, som Bulan säger, det är bara bra. Vi tar gärna 7 centrar. Och många av de här, vi får inte gå för mycket på Elite Prospect. De chansar ibland. Vad som står där. Men svar på en fråga. Det är mycket lättare att ha 7 centrar än att bara ha 4. För det är svårare att göra ytterforwards till centrar än tvärsom. Så det är bara en styrka i ett lag. Och med det spelet som vi spelar så ser vi inte något bekymmer i det alls. Utan bara en fördel. Svaret på just centerfrågan. Det är väl klart att jag pratar inte om att ersätta spelare. Vi ska ha in nya spelare. Och att vi vill ha in lite spets längst fram i första. Det är ju ingen snack om. Och det tittar vi efter en center och en ytterforward. Så är det. När vi pratar backar så pratar vi om spelande back och kanske en tvåvägsback. Så behöver vi ett par ytterforwards till. Ja, absolut. Men är Berra frisk så blir han polis. Det vet jag. Grabbar! Mm. Där, vi var inne på det lite grann förut. Där har vi lite att förfina. Och tillsammans med våra juniortränare och A-lagstränare framför allt så kommer vi att utveckla just den delen under kan vi säga sommaren och det som komma skall. Där har vi en plan framför oss just nu där vi ska fördjupa det samarbetet. Vi tycker att det finns lite att göra där. Svar på frågan. Det där blir ju ett, från case till case så att säga. Men du är ju inne på rätt spår. Vi gjorde ju en bedömning här. Samtidigt som ekonomin finns med som en aspekt. Plus att vi har Felix som vi tror väldigt mycket på. Och den framtidsman och våran egen. Så är det. Och det var som jag gick ut och sa. Det var, så var det. Vi valde i det fallet en målvakt
som vi vet kan hålla hög kapacitet. Men samtidigt vet vi att Felix kan vara med och tävla. För det är också så att tar du in en målvakt som ska vara etta. Sådana målvakter, de ska vara etta. Och då blir det svårt att jobba sig utifrån det. Och göra något annat. Men vi var jättetydliga tidigt med det här med Felix. Att vi tror fantastiskt mycket på honom. Och då tyckte vi att det här valet var perfekt i Rautio. Men om Lindbäck eller om, ja, det beror ju, det är från fall till fall. Jag kan inte säga att vi, det får man se när kommer det erbjudandet. Hur ser det ut då? Är Felix ens här då? Eller är han i NHL då? Det är färskvara det vi håller på med. Vi ska ha klart för oss också, det vill jag säga, i bedömningsunderlaget på målvaktssidan. Det är faktiskt så att både Felix och Jonas, båda är ju draftade. Och båda står ju under lupp för Philadelphia och Buffalo. Och det finns också med i våran... Det kan ju vara så att båda kan försvinna. Och det får inte bli tomt. Så. Det har hänt förr här, har jag förstått. Ja, fler funderingar. Har de någon nytta av agenterna? Eller är det bara politik? Nej, tycker jag är en bra fråga. Ja. Nej, men det är ju så idag att jag pratar ju alldeles för lite med spelarna. Jag pratar ju bara med deras agenter. Tills vi kommer till skarpt läge. Då jag vill ha spelarnas telefonnummer. Jag vill prata med spelaren. Jag vill få magkänslan från dem. Det är liksom viktigt för mig. Fast det blir mer och mer vanligt att spelarna kryper undan och säger, ta det där med min agent. Vi kan prata om allt det praktiska, men när jag börjar prata lite kontrakt och så, ta det med min agent. Så agenterna... Vi pratade ekonomi tidigare. Och Starken. Är det tänkbart att SHL skulle kunna ha samma system som NHL? Alltså ingen lön på samma. Det var ju ljudligt. Pratar man om sånt? SHL. Inte under min korta tid. Däremot kommer det upp lite då och då kopplat till lönetak och sådana saker. Men det är ju, finns ju inget gemensamt intresse för det. Just nu. Det är ingen fråga som har varit uppe som jag har varit med i något sammanhang. Nej. Det är lite ovanligt yrke, man får betalt för att man inte har. Ja. Fast. Nej. Våra spelare började träna 11 april. De var lediga. Nej, de drar ingen folk, men de jobbar ju till trots. De jobbar ju till trots. Men jag förstår vad du menar. Du är ute efter en likviditetsfråga. Men ja. Ja. Ja, vi konkurrerar ju med de andra, så börjar vi säga att kom till oss 8 månader så tror jag att Stefan får lite jobbigt. Ja, men Sverige. Ja. Jag har en liten fråga. Ja. Om jag säger så här, målsättningsfrågan lite grann ber vi. Vi jobbar just nu på bred front med målsättningsfrågan och visionsfrågan i föreningen. Så vi ber lite att få återkomma. Det är lite, han kommer nog in på strategi där sen. Så. Ja, det är inte att jag fegar ur, men jag liksom... Ja,
som det ser ut just nu, så har vi tagit ett steg åt sidan och har det under lupp som vi ska ha under lupp. Så just nu är vi inte på väg. Så det innebär kanske att vi inte åker eller att vi åker. Men just nu är vi... Men vad vi letar efter, det var det jag sa förut. Det är spetsspelarna. Det är ingen snack om det. Det är det i frontlinjen. Det är att hitta rätt. Du menar att du kanske inte behöver åka? Nej. Vi kanske har hittat dem ändå. Ja. Inget mer? Nej. Nej, då lämnar jag till dig. Kan vi toucha lite grann som avslutning på frågan som kom, sportsliga ambitioner som du, det är vi egentligen krasst när vi tittar på hela Brynäs IF. Alltså krasst är ju så här att gör man ett sånt här dåligt resultat som vi gör i år, så borde ju per automatik jag få sparken. Gör man ett sånt dåligt sportsligt resultat som vi gjort i år, så det vi behöver göra, vi pratar mycket om det, vi pratar kanske lite fånigt med ett engelskt ord, statements. Alltså Brynäs måste stå för vissa statements. Till exempel påstående kom upp att morgondagens brynäsare är inte viktigt för Brynäs längre. Fel. Morgondagens brynäsare är klubbens DNA. Det är ett statement. Vi bemöter det direkt. Och det är även kopplat till statements, kopplat till ekonomi, till organisation, vilka vi vill vara. Vi har ju en vision idag som heter leda utvecklingen i svensk hockey. Vi är inte säkra på att den är rätt med tanke på det vi är idag. Vi har också konstaterat någonstans att den här röda tråden vi pratar om, att om vi ska vara ärliga nu, när vi hade Micke Sundlöf som sportchef och Tommy Jonsson som tränare, de stod för en viss filosofi och byggde laget på ett visst sätt. Sen tog Stefan över och har sin syn på hockey, och Buran kom och har sin syn på hockey. Det innebär någonstans att däremellan så får man ett arv av kontrakt och spelare som kanske inte lirar med den nya filosofin. Och då är vi, tittar vi på Skellefteå och deras framgång, så är kontinuitet en framgångsfaktor. Och här har ju föreningen Brynäs IF ett jobb att göra, och det tycker jag är en styrelsefråga, eller tycker det är en styrelsefråga. Alltså vad är det för röd tråd i Brynäs? Vad är det för kravprofil om vi ska rekrytera en sportchef, en tränare eller spelare? Vad är Brynäs hockey? För det innebär krasst att då kan du inte komma en ny tränare som vill vända upp och ner på Brynäs spelidé. För vi har ju byggt hela vår ungdoms- och talangverksamhet på att fostra fram en viss sorts spelare, ett visst sätt att spela. Och här kommer vi... Och nu är ju Stefan vår sportchef och Buran är vår huvudtränare. De måste ju självklart vara delaktiga tillsammans med Tellan och resten av ungdom och ta fram och jobba fram den här röda linjen. Vi måste hitta en kontinuitet och vara konsekventa i det vi gör när vi ser framåt. Det är en framgångsfaktor. Men det gäller ju även andra delar kopplat till organisation, kopplat till ekonomi. Vi måste ha vissa delar. Och det arbetet pågår nu, och det är så omfattande. Och framförallt är det också ett arbete som styrelsen. Vi har årsmöte nu, vi vet inte hur styrelsen ser ut. De måste vara delaktiga i den resan. Vi måste tro på det här, va? Och sätta det. Så det är ett jättejobb vi gör just nu. En annan del är därför vi står här idag. Jag tycker liksom att vi står här idag är väl egentligen ett underbetyg till oss själva. Att vi har varit för dåliga på att kommunicera. Kanske inte på att kommunicera via sociala medier och skriva om matcher och sådana saker. Men det är rent generellt, vad är Brynäs på väg? Vi är ju inte döva. Vi kan ju läsa, vi ser ju. Vi känner ju av den oron och den frustrationen. Och det här är väl ett första steg. Och varken jag eller Stefan duckar ju för såna här träffar. Vi kan ha fler, vi kan ha såna här träffar under säsong och efter säsong också. Det är ingen konstighet. Jag vet inte om det redan finns, men jag tänker på när ni pratar, ni är dåliga på att kommunicera med fansen, eller just när man har frågor. Jag menar, om ni kan använda Brynäs Facebook eller hemsida, alltså där finns möjlighet att en gång i månaden, en gång varann, alltså vid bra tillfällen, köra frågestund så att folk kan skriva in frågor, till exempel på Facebook, och där någon av er. Ja. Vi får ju väldigt. Ja, vi får ju väldigt mycket frågor. Alltså de hamnar på våra mejl. Ja. Vi körde ju ett chattforum, gjorde jag under säsongen. Och det var ju ganska bra. Välbesökt och ja, och där körde vi härifrån, och det måste vara folk som var med på det.
Ja, men, ja, men jag tycker rent konkret. Ja. Ja, men alltså den delen. Och det känns ju nu med tanke på situationen och hur utfallet var ekonomiskt de sista säsongerna, så det är ju skarpt läge i Brynäs IF. Vi har snaskat på det egna kapitalet under många år nu, och det måste ju brytas här och nu. Och det innebär ju över ett årsmöte i juni. Hoppas det blir välbesökt. Men det är en lång resa att göra, och vi får väl någonstans bara se till att vara lite tydligare med kommunikationen. Sen är det vissa delar man inte kan kommunicera alla gånger eller så snabbt som man vill. Det hoppas jag att man har respekt för också. Men vissa delar tycker vi själva att vi kan bli vassare på. Det är inget snack. Som du säger, det är därför vi står här idag och vill visa att vi försöker bättre oss. Mm. Annan fundering. Sa Bosse Hessel på kvällen sen, eller när han gick på semester då. Det var första året på, jag vet inte hur länge jag kunde gå på semester i lugn och ro. Fakturer betalda, allting är gjort. Mm. Och det fanns pengar över. Stora problem är jag, säger jag. Nu tror jag att vi är så jävla bra. Nu kommer det gå dåligt när året, för jag har kvar på år senare. Ja. Men jag tror här när kontinuiteten blir så viktig någonstans, som vi själva känner att vi saknar just nu. Och sen är det kanske inte nödvändigtvis final varje år, även om det vore suveränt. Men jag tror någonstans att jag tycker ibland är siffror tråkiga, men siffror ljuger inte. Vi kan bara konstatera att de bra resultaten hänger ihop med sportslig framgång, och de dåliga resultaten hänger ihop med sämre sportsliga resultat. Det är rätt tydligt. Sen blir ju hygienfaktorn för oss, som jag sa någonstans, att bygga en organisation. Vi klarar av att bära ekonomiskt även år där det inte går så bra som vi vill. Va? Det är en utmaning. Som vi är uppbyggda just nu. Så jag tänker på det här när man har publikintäkter, det förstår jag. Jag tillhör de som har support på ståplats och är här varenda hemma. En del tycker att det är för höga biljettpriser, och en del kommer bara när Brynäs vinner, och så kommer man inte när det går dåligt. Mm. Jag menar, jag är ju inte dummare än att jag förstår att det är viktigt för spelarna att det är stämning i arenan. Och jag menar, jag vet inte vad man ska kunna göra åt det mer än att bara liksom önska att folk kommer. Ja, men det är väl det vi har insett. Vi kan inte önska att folk kommer. Vi måste ju själva se till att folk vill komma. Alltså det ligger ju på oss. Det är ju inte bara laget, det är helheten. Liksom. Det handlar om att skicka bra signaler överlag, tror jag. Så man kan aldrig lura hit folk. Utan man vill ju se någonting som verkligen ger mig tillbaka. Så är det. Men alltså det kan ju fortfarande, även om Brynäs har förlorat en match, så kan det fortfarande ha varit en jävligt bra match som är värd att se. Mm. Och att stötta sitt lag. Men jag menar, jag tillhör inte de här softcoacherna, så jag kommer ju hit ändå. Jag spinner lite på det du säger där. Det är faktiskt så, det här pratar vi mycket med spelarna om. Att grabbar, vi är i underhållningsbranschen. Folk väljer att lägga 200-300 spänn för att gå hit ikväll. Och de vill se er agera på ett visst sätt. Sen kan vi inte vinna varenda match. Men har vi varit där varenda kväll och bjudit till, då kan man gå hem och tycka att okej, vi torskar 5-3, men fan, det var bra. De kämpar, de krigar, men vi räckte inte till ikväll. Då är du nöjd. Och då är alla nöjda. Och det är dit vi måste nå, och det måste vi våga prata om. För som jag säger, vi är ju underhållningsbranschen. Det är jätteviktigt. Ja, nej, men det är klart att vi utvecklar och träffas. Vi ska ner iväg här nu i maj 2 dagar där vi träffas alla sportchefer, tränare tillsammans med lagkaptenerna.
brukar vara spännande sittningar där vi kommer ner på djupet i vardagssituationer, i mycket domarsnack, mycket sånt här du är inne på. Så det är klart att vi lyfter det och försöker att förändra. Men vart vi rör ju vid det vi tycker är problem i alla fall. Så mycket kan jag säga. Så det går inte bara förbi. Nej. Nej, men vi är väl känslomänniskor och jag tror att det måste vi få vara också. Sen ska vi inte stå där och gaffla och grina varenda gång. Utan vi får läsa av det där. Men det måste man få göra, tycker jag. Så länge det är kontrollerat. Ja. Från min sida sett. Jag har varit med i 50 år och jag fordrar det av dig. Mm. Och jag fordrar det av mig själv också. Ja. Ja. Jag hoppas att du kommer upp till bevis i år. Ja, det får vi hoppas. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Ja. Vet inte. Det är inte utsett än. Så, ja, det får vi återkomma. Du var nyfiken. Ja. Och jag tänkte faktiskt på det. Jag tänkte på det här om dagen. För att nu kom den här sapp att komma ihåg att det snart är dags. Boka era rum. Och då behöver inte liksom. Och då, ja, precis. Ja, det bulan är jag. Men så blir jag en kapten också. Så nej. Det, bra ställd fråga. Men jag har ingen svar. Nej. Ja, bra. Det är bra frågor. Nej, men jag är lika tråkig som förut. Vi vet inte. För det gör vi inte. Jag menar, han spelar ändå. De slog ut Bostons farmalag Providence i första rundan där. Som han är vidare där han spelar. Han spelar ju AHL. Ja. Men vad som händer sen så återstår att se. Mm. Ja, så är det. Men jag vet inte om han är med. Så. Men ja, det är fortfarande så har vi ju Anse en av de spelare som har ett bud på bordet. Så är det. Ja. Absolut så. Men med Anse kan jag säga, jag kan vara ganska tydlig med Anse. Han kommer att, jag vågar stå här och svära på att han spelar han Sverige så spelar han i Brynäs. Hotet är KHL. Så är det. Ja, men annars så spelar han i Brynäs. Jag vågar säga det. Men KHL, får han ett bud därifrån, då är risken. Så är det. Ja, men det. En djupare fråga då, som jag tänkte på när Redin blev skadad, när det kändes som att vi gick ut för. Och det kan inte bara göras, man kan ju inte bara ha en kedja som ska leverera. Sen visar det sig att det fanns andra kedjor som kom, alltså blomkvistarna som kom upp. Men hur jobbar man med, alltså, för det är inte mer än människor som spelar i Brynäs, fast vi kräver så mycket av dem, och det gör ni och det gör de själva. Men hur jobbar man med en sån när det går liksom ut? Ja, vi har inte om svar om du söker att vi jobbar med någon utanför någon hjälp, någon tränare eller ja, det, ja, men det är ju hela teamet, det gör vi ju tillsammans. Det blir ju mer, tyvärr är det ju så att det vill gärna bli så att när det går lite dåligt så pratar man mer med varandra. Och det är klart att det var mycket samtal och snack med gruppen och där vi går samman och så när vi hade en tung period. Det var ju inget snack om det. Att laget nästan föll i bitar. Det fanns alltså ingenting när det försvann. Och jag menar, så ska ju inte ett lag vara. Nej. Alltså, det måste ju finnas fler
Men det var ju det jag var inne på inledningsvis, att det, där var vi lite felbyggda så att säga. Ja. Men just de här teamsnackarna och det har vi ju på något vis vardagligen. Men det blir ju lite djupare i den här perioden som var tung. Så är det. Fast jag tyckte ändå att vi hade en hög moral i gruppen. Det var inte ett, du uttrycker det som ett trasigt lag, men så kände inte vi innanför väggarna. Vi var där och tävlade varje dag, vi tränade bra. Nej. Det var nästan det som var tungt. Som jag sa, det var bättre att förlora 2-6-1 och som börja vinna igen. Så. Ja. Oskar Lindblom. Ja, Oskar är hemma igen och han är ledig den här veckan. Vi tyckte att en veckas ledigt kan han få pojken. Oskar har ju varit över, för er som inte vet, och spelat AHL. Han är ju också draftad då för Philadelphia. Han har ju deras AHL-lag, men de gick inte till slutspel. Så han är åter i Sverige. Jag pratade med honom sent som igår. Men han har ofta den här veckan går in och tränar fys med laget från och med måndag. Han ska spela. Han har kontrakt med oss nästa säsong. Så det finns liksom ingen annat som... Ja. Johan Larsson är ju tyvärr utifrån ett Brynäsöga. Han käkar sig in i NHL och har gjort det bra. Buffalo är ett dåligt lag, men han har ändå en roll där. Jag pratar med hans agent. Han vet om, jag påminner ungefär varje månad. Jaha, ringer du igen? Han vet att skulle det vara så, liksom, så skulle han ens titta åt Sverige så blir vi i alla fall kontaktade. Ja, fast han, det är en attitydspelare som man tror att hitta kan spela 10 år till minst i NHL. Det är min gissning. Ja. Han är lite trögstartad. Ja. Ja. Ja, det tänker. Nej, för vi är inte säkra än om vi ska skriva något kontrakt med honom. Nej, men nu kommer vi in på det här med bedömningar från spelare till spelare. Det tänker jag inte liksom. Men orsaken är ju att vi inte har bestämt oss än om han ska vara en av våra 14 forwards. Så enkelt är ju det. Jag menar, Johan och jag vi, han sitter mitt emot mig, vi för den dialogen. Han tränar med laget och vi har en jättebra dialog. Så ja, det är svaret. Vi får se vad det blir. Har vi något mer? Annars får vi ta kvällen, tror jag. Då vill jag i alla fall från min sida tacka så mycket. Jag tycker det har varit bra. Hoppas vi kan återkomma. Ja, samma. Tack så mycket.